IBK TV är i Södervärnshallen. Det är ett par dagar kvar till premiären i innebandyallsvenskan och Alexander Granvald, hur känns det så här med bara någon dag kvar till premiären? Jag har väldigt goda känslor. Det känns som att det här kan vara ett av de bästa åren som Visby IBK har haft för sig de senaste åren såklart. Och med den truppen och den kvaliteten som vi har just nu så ska vi kunna bidra med stora effekter och bra resultat inför allsvenskan. Du har ju varit med ett par år i IBK och är ju en av juniorerna i truppen kan man säga, som tanken att du ska ta en plats antar jag så småningom, kanske inte just nu men så småningom. Vad har du för känsla så här när det gäller laget? Det stämmer mycket väl. Jag är fortfarande junior och jag fyller 18 år nu i helgen så det känns jättebra. Men det är klart, man är fortfarande junior och det är väldigt svårt att tampas med de här lite äldre herrarna som är lite mer rutinerade än vad vi andra juniorer är. Men det ser inte som något hinder egentligen. Det är jättestort att som junior att få komma ner till de här träningarna och få vara en del av laget. Och det är vi verkligen alla sex juniorer som är i truppen just nu. Då. Jag räknar inte med Robin som egentligen varit med ett bra tag helt enkelt. Så att, vi fick en klar målsättning från oss juniorer från början om att vi slåss alla om en plats helt enkelt. Det är ingen som har en given plats som, från början. Liksom. Så att, det var bara tuta och köra. Det har vi alla gjort och jag är väldigt nöjd med allas insatser i år, vi juniorer alltså. Är det utvecklande att vara med i A-lagsgruppen trots att man inte får vara med och spela så mycket matcher men ändå är med på i princip alla träningar? Absolut, det är något av det mest utvecklaste du kan hålla på med att som junior, som jag sa tidigare, att du kommer upp i den här seniornivån tidigt och tar det på rätt sätt. Nu har jag varit med en gång tidigare men vi har ju några engångs förstaårs seniorer eller vad man skulle säga från juniortruppen som har kommit upp här och de har skött sig bra. Men det är liksom, ju tidigare man kommer upp desto mer mognar man i sitt spel och i sitt tänk och ansvar kring vad man har och vad man representerar för klubben. Så att det är ett helt nytt tänk när man blir i den här åldern, när man kommer upp i det här systemet helt enkelt. Vad har ni för tankar i truppen när det gäller alltså resultat och vad man ska prestera? Vad har ni diskuterat liksom? Men vi i laget, vi vill ju så högt som möjligt helt enkelt. Vi vill spela till vår fulla förmåga och göra så bra som möjligt helt enkelt. Och hålla topp 3, topp 2 i norra allsvenskan helt enkelt. Så att, det är en klar målsättning för oss alla som vi alla har gått med på. Vi ska kämpa verkligen för att vi ska kunna ta sig upp inom de här två åren då, med Mika i ledningen också för den. Du, på lördag är det ju premiär som jag har sagt mot Uppsala. Vad har du för förväntningar inför den matchen? För det lär väl bli lite publikfest nästan i Södervärnshallen. Absolut, det kommer vara en riktigt dundermatch med publikmatch. Och, det är publikpremiär nu också ordentligt för Kim Eskelinen och Wilmer Winnamäki också. Så att, det är två trollkarlar som från de bästa helt enkelt. Och med en unik blandning från oss alla andra också med hemvändare som Mikael Markvart och alla andra och Emil Zetterberg i sin högform. Så det kommer vara en riktigt, riktigt bra match kan jag lova. Du låter hoppfull. Jag låter väldigt hoppfull, det ska vi vara för vi tänker inte ge oss första taget. Vi tänker slita till varje blodsdroppe helt enkelt och ge dem en ordentlig match. Det kommer vi verkligen se till att göra. Tack så mycket Alexander Granvald. Varje dag fram till premiären så publicerar vi nya intervjuer här på visbybk.com. På fredag till exempel kommer Mika Packalén. Då ska vi prata framtiden, vi ska prata kommande säsong. Vi ska prata innebandy allsvenskan med tränaren för Visby IBK, Mika Packalén alltså. Och så träffar ni Kimmo Eskelinen på lördag. Han är ju lagkapten och på lördag är det också dags för match mot Uppsala. Följ uppladdningen här på visbybk.com.